heter Flia Blåfimmervinge. Nu ska du få höra en spännande berättelse som handlar om när Bambi och Stampe räddade mig och mina fjärilsvänner. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Morgonsolen letade sig in bland trädstammarna vid den lilla skogsgläntan. Det var en tidig sommarmorgon. Två småfåglar satt på varsin gren och tävlade om vem som kunde sjunga den längsta och vackraste melodin. Bambi gick ensam på den slingriga stigen som ledde till Lillbäcken. Plötsligt stannade han. Mitt framför honom satt Stampe och skrattade med hela sitt söta lilla kaninansikte. God morgon, Bambi. Är du på väg till Lillbäcken? Ja, jag ska tvätta sömnen ur ögonen och dricka av det klara friska vattnet. Stampe skuttade iväg några steg framför Bambi. Så stampade han med sitt ena bakben så barr och löv flög omkring honom. Då följer jag med dig, Bambi. Det kanske händer något spännande på vägen. Bambi log åt lilla Stampe. Så tog han några försiktiga kliv framåt. Det bästa är väl om det inte händer något spännande. Låt oss njuta av den här vackra morgonen istället. Bambi böjde sig ner och sniffade på en liten skogsviol som just hade slagit ut sina blå kronblad i solskenet. Så fortsatte han att gå med varsamma steg längs stigen. Stampe skuttade omkring. En var han bakom och en var han framför Bambi. Han pratade hela tiden. Ja, det var så spännande. Lugna ner dig lite, Stampe. Titta, vi är redan framme vid Lillbäcken. Det kristallklara vattnet porlade. Mitt ute i bäcken, som en bro över till andra sidan, låg några stenar klädda med grön tät mossa. Bambi, titta här! Stampe tog några skutt. Och ett, tu, tre var han över på andra sidan bäcken. Kom hit, Bambi! Det växer stora blåbär på den här sidan. Bambi tittade ängsligt på Stampe med sina stora ögon. Så gick han försiktigt fram till bäcken. Böjde sig ner och drack av det glittrande vattnet. Stampe skuttade otåligt runt på andra sidan. Men kom någon gång, du gillar ju blåbär. Ja, det gör jag, Stampe. Men jag vet inte om jag törs gå ut på stenen. Det verkar farligt. Stampe kliade sig med bakbenet bakom ena örat. Var inte en sån fegis, Bambi. Kom nu. Bambi tog ett kliv på den första stenen med vacklande ben. Och sedan på den andra. Och den tredje. Plask! Där halkade han och föll i vattnet. Stampe slog ihop framtassarna av förtjusning och skrattade så det ekade i skogen. Var inte rädd. Det är inte djupt för dig, Bambi, som har så långa ben. Du kan vada över. Kom! Bambi reste sig och såg först lite förvånad ut. Vattnet nådde honom bara en liten bit upp på benen. Han skakade av sig vattnet. Sedan vadade han över till Stampe. Hup, det var kusligt, Stampe. Är du rädd för lite vatten, Bambi? Nu har du inte bara tvättat sömnen ur ögonen. Nu har du ju tvättat bort den och hela pälsen. Mot blåbären! Stampe for rakt in i blåbärsriset och slukade glupskt de söta bären. Bambi kom efter och nosade försiktigt på riset. Sedan noppade han bären ett och ett. Hallå där, herr Ängslig. Tror du att blåbären ska explodera? Man kan inte vara nog försiktig i skogen, Stampe. Det vet du också, din lille pajas. Plötsligt hörde Bambi ett märkligt ljud lite längre in ifrån skogen.
Det lät som om någon grät. Shh. Vad är det som låter? Hör nu, lilla herr, försiktig. Du bara inbillar dig. Men nu hörde Stampe också ljudet. Vänta, vad var det? Är det någon som gråter? Det kanske är någon som behöver hjälp. Stampe stampade ivrigt med bakbenet. Vi måste skynda oss. Kom! Vänta lite, Stampe. Vi tar det lite lugnt. Vad ska vi vänta på? Vi kan väl närma oss ljudet en liten bit i taget. De gick några steg, stannade och lyssnade. Jo då, det var någon som grät. Men de kunde inte se vem det var. De tog några steg till och stannade under en hög tall. Nu lät ljudet väldigt nära. Men vad är det här? Jag hör ju tydligt att... Plopp! Där fick Stampe en salt tår på nosen. På en gren ovanför dem satt en stor blåskimrande fjäril. Bambi och Stampe tittade storökt på den. Bambi tog några steg bakåt. Jag har aldrig sett en så stor och vacker fjäril förut. Stampe skuttade runt tallen ett varv och så ropade han upp mot fjärilen. Du, hallå där! Mår du inte bra? Fjärilen rörde på sig och det såg ut som om den tänkte flyga iväg. Hej lilla fjäril, det är Bambi och Stampe här nere. Jag hörde att du var ledsen och ville fråga om du behöver hjälp. Fjärilen satte sig till rätta på grenen igen. Ja, jag behöver sannoliken hjälp. Något förfärligt har hänt. Det är så sorgligt att jag knappt orkar prata om det. Stampe räckte fram ett stort blad mot fjärilen. Du fjärilen, kom ner och snöjt så ska vi se vad vi kan göra åt saken. Fjärilen tvekade några sekunder. Sedan fladdrade den ner och satte sig på Bambis rygg. Åh, en sån vacker fjäril du är. Jag har aldrig sett dig här i skogen förut. Fjärilen torkade tårarna och slog ut sina blåskimrande vingar så man riktigt skulle se hur fin hon var. Nej, jag är väldigt sällsynt. Jag heter Flia Blåskimmervinge och vi är bara 7 stycken kvar av vår art. Stampe tittade på Flia och la sitt lilla huvud på sned. Jaha, men var är de andra 6 då? Då började Flia gråta igen. De har blivit instängda i stora droppstensgrottan. Vad hade de där inne att göra då? Det vet ju alla i skogen att där får ingen gå in. Då grät Flia ännu mer. Ja, men vi bor där. Bambi puffade änt på Flia med sin mjuka nos. Se så, lilla vän. Berätta vad som har hänt. Jo, i morse flög jag ut genom grottans öppning, fast jag vet att vi aldrig någonsin får lov att göra det på dagen. Där stod en människa och han fick syn på mig. Han försökte fånga mig, men jag lyckades komma undan. Jag gömde mig i ett träd i närheten och kunde höra hur mannen sa för sig själv. En blåskimmervinge! Äntligen har jag hittat ert gömställe. Jag ska fånga er allihop och sen är min lycka gjord. Alla vill ha de här sällsynta flygfäna till sina fjärilsamlingar. Han tog fram ett rep och med hjälp av grenar och blad blockerade han grottöppningen. Nu kommer inte mina vänner ut.
Han kommer att fånga allihop och... Nej, nej, nej. Det kommer han inte alls. Jag har en idé. Flia, Bambi och Stampe gav sig av mot Stora droppstensgrottan. På vägen kallade de till sig så många av skogens djur de kunde hitta. För en gångs skull var Stampe tyst och lika försiktig som Bambi. När de kom fram gömde de sig bakom ett jättelikt snår björnbärsris. Det var tomt vid grottan. Stampe, bävern och två små möss smög sig fram till öppningen. På några sekunder var det starka repet avgnagt. Bävern släpade bort grenarna så att grottöppningen blev fri igen. Då började Bambi röra sig oroligt. Skynda er! Jag känner att fara är på väg. Skynda er! Flia flög fram till grottöppningen och kallade på de andra blåskimmervingarna. En efter en kom de fladdrande ut genom grottöppningen. De flög högt över de andra djuren och gömde sig genast bland bladen i en stor lönn in till grottan. Kom allihop, raska fötter! Ropade Stampe och alla djuren följde efter honom in i grottan. Så drog de tillbaka riset för öppningen och det var i sista sekunden. För plötsligt hördes röster. Här är det! Min guldgruva! Min skattkammare! Mannen som blockerat grottan kom fram bland träden. Tätt bakom honom gick en annan man och bar på en stor fjärilshov. Jag hoppas för din skull att du inte lurat mig att gå den här långa vägen i onödan. Nej då! Lita på mig du! I detsamma fick han syn på repstumparna. Men repet är avgnagt. Ja, men riset är ju kvar. Fram med ficklamporna nu så ska vi gå in och plocka de dyrbara juvelerna. Mannen drog undan riset. I detsamma hördes ett öronbedövande vrål inifrån. Djuren väsnades det värsta de kunde. Ekot förstärkte ljudet och fick det att låta som ett jätteodjur. Männen blev skräckslagna. Hjälp! Ett monster! Ett odjur! Ett vidunder! Vi blir uppätna! Hjälp! Männen flydde hals över huvud. Fort härifrån! Skynda dig bort härifrån! Aldrig med några fjärilar! Spring fortare! Skynda på! Alla djuren lämnade grottan. Bambi böjde sig ner mot Stampe och gav honom en lätt puff med nosen. Du är alltid en klok liten kanin du. Ja, Stampe är ett geni! Sa bävern med ett brett leende. Tja, geni vet jag inte. Men jag är ganska klurig om jag vill. Skrattade Stampe och skuttade flera varv runt de andra djuren som skrattade och hurrade. I detsamma kom blåskimmervingarna fram från sitt gömställe i lönnen. De fladdrade och dansade i luften ovanför de modiga djuren och sjöng. Skimra, skimra i silver och blått. Skimra för det liv vi har fått. Gnistra och glimma i månskenets strimma. Fladdra för ljuset i gryningen simma. Skimra, skimra i silver och blått. Skimra för de vänner vi fått. Stampe beundrade den vackra fjärilstansen en lång stund. Sedan skuttade han till Bambi. Du lilla farbror Engs.
känslig. Ska vi sticka till lilla bäcken och fortsätta ta blåbär nu? Det kanske händer något spännande på vägen.